Löwe. Hylsson Löwe på kanten av domen på. Och på domen ligger Mark Hylsson. Vi ska få kampen i samma värld. Kommer det ut på sin här. Hylsson går ut. Så domen prövar sig helt enkelt på kanten. Och domen prövar sig. Hylsson kommer. Ute på henne. Kanten blir det. Det är inte kört, sa han efter den första etappen. Det är inte kört.